Multiplicerar uttrycken och förenkla. Vi har ju två termer i parenteser. Så vi får börja med det första term av den första parentesen som vi ska multiplicera in till båda då. Så har vi x multiplicerar med x, det är ju x upphöjt till 2. Och sen addera med 5x. Och sen det andra termen i första parentesen, 2 multiplicerar med x och sen 2 multiplicerar med 5. Addera med 2x. Addera med 10. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 7x, addera med 10. Och vi gör likadant här, x först, så har vi x upphöjt till 2, så addera med 5x. Och sen vi tar 2 då, så har vi addera med 2x, addera med, så addera med 10. Så har vi x upphöjt till 2, subtrahera med 3x, subtrahera med 10. Nästa, då tar vi samma sak här. Den vill inte, så. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 5x. Och sen vi har negativ 2 denna gången. Så vi har negativ 2x. Och sen vi har negativ 10. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med 3x. Subtrahera med 10. 5x subtrahera med 2x är 3x. Nu är det båda negativa. Vi gör exakt lika som vi har gjort hittills. Så x upphöjt till 2. Subtrahera med 5x. Sen vi har negativ 2x. Och sen vi har positiv 10. Negativ multiplicerar med negativ blir en positiv. Så x upphöjt till 2. Så tar jag med 7x. Addera med 10. Okej. Okay.